Det är bara sån gullig syn. Ni vet så här, 900 arbetslösa socialbidragstagare från Upplands Väsby som samlas på en äng för att gnälla om att invandrare minsann kostar pengar. Det är gullig syn. Och det enda jag hade sagt för att de skulle börja, det var ju att arier måste vara de dummaste människorna på hela jorden. Det var det enda jag hade sagt liksom. Jag tycker inte det är så mycket att argumentera om man bara inser att arier kommer från Indusdalen. Det är norra Indien. Bara blunda. Tänker tillbaka 40 000 år. Det hänger frukt i stora klasar. Tjejerna glider omkring näck. 42 grader varmt. Någon idiot bara, nej, vi tänkte knalla norrut ett gäng här. Knalla norrut? Vad fan, det är 40 minus. Gå norrut tills det blir, ni vet, 40 minusgrader. Tjejerna har täckoverall och den enda frukten som finns är en jävla kravbanan för 69 kronor kilot. Hej, jag skulle vilja ha en sån här gul och rak banan för 14,90 kilot. Var den lagt om? Nej, glöm det. Nu är ett nytt koncept. Liten brun skitjävel för 69 spänn. Det är miljövänligt. Men om vi ska vara miljövänliga kan vi inte skita i att äta bananer som vi har fraktat runt halva jorden då? Nej, inte riktigt så miljövänliga ska vi vara. Men vi ska äta ruttna bananer. För det är miljövänligt. AFA, jo, det är klart vi kan snacka om AFA. De är ju riktiga idioter också. De är ta mig fan värre än nynazisterna. De är säkert fler också. Samlas på olika vänster sammandrabbningar för att få kasta gatsten. Som jävla idioter. Senast jag såg AFA in action. Förutom då på nationaldagen. Men de kom ju inte ur den här gränden där de fastnade. Men bortsett från det så var jag på någon så här nazistdemonstration i Göteborg. De var 30 nazister som stod och demonstrerade på ett litet ställe. Och så var det 2000 motdemonstranter på andra sidan som stod och kastade sten då. Inte på nazisterna, för att så långt nådde de inte, utan de kastade på polisen, vilket är logiskt om man är mot rasism. Jag vet inte. Men de var i och för sig göteborgare också. Det kan ju förklara ett och annat. Och så tycker man liksom bara att hade det inte varit en bättre motdemonstration om det står 30 stackars vilsna killar som morsan inte har lagt fram några långkalsonger åt liksom, och viftar med, de var så här, utlänningarna ska ut ur Sverige, och så hade de en engelsk och en finsk flagga bland sina flaggor. Det tycker jag var gulligt. Men som sagt, allt de gör är gulligt. Men motdemonstrationer, hade det inte varit en bättre motdemonstration om 2000 pers? Nej, 2000 var inte AFA, det fattar ni väl själva. Det var ju bara, AFA gömde sig bland de 2000 för att komma åt och kasta sten. Men säg att AFA var 30, liksom, 30 fulla göteborgare som kastar gatsten. Det räcker ju för att det ska vina några gatstenar. Men jag bara tycker att hade det varit en bättre demonstration, det hade varit bättre om 2000 pers samtidigt bara hade vänt sig om och gått därifrån. Liksom. Då hade de stått där, 30 snubbar. Utlänningarna ska ut i Sverige. Korv? Någon? Vad ska vi göra nu då, grabbar? Bättre motdemonstration. Men nej, hörni, det börjar bli dags att packa ihop det här. Jag vet inte om ni uppskattade det här, så kom tillbaka den 6:e, då är det nästa, 17:e är det nästa stand-up kväll här. Jag kommer att glida runt i publiken lite. Jag stannar här en stund, så är det någon som vill säga någonting så får ni gärna göra det. Och jag har inte hemligt nummer, så vill ni skjuta mig så är det bara ringa på, som sagt. Det är inga problem. Och tack så mycket för att ni kom hit. Det har varit jättekul. Sköt om er nu. Tack. Thank you for tuning in Second Sweden Radio.